1, 2, 1, 2, 3, 4. Aldrig fanns skenhelig moral. Open for the first time. Här är mitt hatlista. Would you leave this city right now? Jag tog det på så här extremt stort allvar. Det finns en idé om att spoken word poeter och spoken word gärna ska vara spontant och man gärna ska vilja så här ta över ett café och ställa sig på borden och köra, och jag kan inte identifiera mig med det alls. Jag hatar sånt verkligen. Folk förväntar sig att man är sig själv på scen, och det är man ju också, men man kan helt enkelt tänja och se var kan jag dra gränsen. Safe side is better than the wild side. En del estradpoeter ryggar lite när de säger spoken word för att hitta på ett nytt ord för vårt gamla fina estradpoesi som vi alltid haft. För mig är det tvärtom. Jag började ju komma i kontakt med den här typen av poesin via Gil Scott Heron och Last Poets, och det pratades om det som spoken word poetry hela tiden. Sen fick jag veta att på svenska kallar man det här för estradpoesi. Today you're bringing four national slam champions from Sweden. You are antibiotic resistant syphilis. Yeah, try to dodge that shit. On the safe side we have sidewalks and bicycle lanes and bicycle helmets and crosswalks with stoplights and moms and dads and cats and dogs and right and left and darkness and safe way. Jag, det enda jag har är lite ord och att jag kan vifta med händerna. Men på något sätt så kan man flyga runt hela jorden på att göra det. Och det känns nästan som att så här, det här kan inte riktigt stämma, att det här kan funka första gången det händer. Liksom. Eller första gången man inte tänker det. Eller kan du känna igen den känslan? Det känns nästan som att så här, det måste vara... Det känns lite grann som ett Nigeria-brev, fast man skriver det själv.